Pipeline ger oss en gemenskap och ett syfte bortom musiken. Vi uppmuntrar unga att inte bara ha en röst, utan vi ger dem även en mikrofon och ett PA. Allas röster ska höras. Det är så vi bygger ett livslångt engagemang. Vår vinst satsas på en festival där unga band från hela Sverige får besöka vår legendariska scen. Sundsvall Energi toppar affischerna som huvudsponsor.